Leif är en 56 år man som har bott i Täby 25 år. Och jag är gift, jag har 3 barn. Jag har varit ordförande i kommunstyrelsen i Täby 12 år. Och om ungefär 10 dagar så ska jag sluta med det och göra någonting annat. Det har varit kul. Det har varit en utvecklingsfas. Eftersom jag har jobbat med kommunalpolitik så pass mycket i Stockholm, så det var ju en utmaning att själv få ta yttersta ansvaret då i en kommun som motsvarar kanske en stadsdel i Stockholm. Man får eget ansvar, det var en utmaning som jag gärna ville ta. Att man får förverkliga de idéer man har. Från en stor ogästvänlig parkeringsplats med bensinmack till en stadskärna, det är ju någonting som verkligen har hänt under min tid, och det är också väldigt stolt över. Det är viktigt att få någonting färdigställt faktiskt, och få känna att det är från ax till limpa. Och det har verkligen varit så med Täby centrumutvecklingen. Jag fick den för att sänka skatten. Årets skattesänkare 2008 tror jag. Den var rosa tydligen innan man sprayade den med guld. Då. Men det var ju bra. Jag tycker det är bra när MUF driver på. Liksom, att det är viktigt att sänka skatterna och se till att öka friheten för individen. Det är väl ganska mycket egentligen som man vill skicka med. Men det är klart att en sak jag lärde mig av min mentor och för detta chef Carl Cederschiöld, som var ordförande i kommunen i Stockholm under 2 perioder. Det var ju att när det kom in ärenden på skrivbordet och det var bråttom och hette det och sådär, så tänkte man ändå att men jag ligger på det och funderar lite och sådär. Och erfarenheten är ju faktiskt att det är ganska många saker som löser upp sig själv utan några att man behöver ta några beslut. Det tycker jag man ska fundera på. Man behöver inte ha så himla bråttom alltid, utan man kan fundera lite och så löser sig sakerna till det allra bästa. Vad händer med Täby nu när det slutar? Nej, jag tror inte det händer så mycket alls faktiskt. Jag tror att allting rullar på. Det är så det är faktiskt. Dessutom är det så att de här personerna som tar över efter mig, eller den personen tar över mig och hela den gruppen som kommer att hjälpa till med det, den är ju mycket erfaren. Vi har ju ett fantastiskt bra underlag för politisk utveckling i det avseendet i Täby. Ja, jag har ungefär 10-12 år kvar i yrkeslivet och jag måste fundera på vad jag ska göra de sista 10-12 åren. Jag tror att det är bra att man byter då. Men det har varit fantastiskt roligt.